folkliga motståndare i kvälls main event. Det är kanske någon som känner honom. Tydligvis, Jokselappen är där uppe. Det är bilder av han och Erik Borg där uppe. Motståndaren till Erik Borg i Bergum är från Tronja. MMA Tronja. Tronja. Thank you.
resultatet av kveldens siste kamp, så vil jeg at vi skal gjøre dem enda en applaus. Veldig gode utøvere. Kveldens skår fra de tre dommerne i kveldens siste kamp 16-20, 17-20, 17-20. Det er blått hjørne!